Välkommen till en ny video. Idag har det äntligen blivit dags för en plogvideo. Det har kommit ganska mycket snö, dock lite sent. Det är ju mitten på januari nu. Så det är väldigt ovanligt att det är så här lite snö för att vara här uppe. Men som sagt, nu har det kommit så att vi ska filma det. Sen är hjullastaren klar invändigt. Vi kommer visa lite mer om det sen. Och då ska vi även köra en tävling där vi ska lotta ut en uppsättning matta och stolsöverdrag till valfri maskin från Textil. Tävlingen kommer bli på Instagram, så att mer om det sen. Men vi kan börja med att visa vad som har hänt på hjullastaren. Som ni ser, det är inte lacken som har släppt, utan det här är ju andra hjul. Det här är ju vinterhjulen då. Så de har jag bytt till för att få lite bättre grepp. Tyvärr har jag inte hunnit byta till skärmarna som är anpassade för vinterhjulen, utan just nu sitter det sommar på. Det blir ju lite fult när det är så här då. Men ja. Sen har jag bytt till Partex stål. Vi har slätstål där borta. Det var väl det jag tänkte köra med i början egentligen för att få en botten. Och det gjorde jag, men då tinade den bort. Och sen var det halka istället, så då fick jag byta till de här för att kunna riva upp lite grann. Där ser ni även skärmarna som ska vara till vinterhjulen då. Sen håller jag på att montera. Du kan zooma in på den där röda. Det är ju då som vinge som ska sitta här på. Som en kastvinge. Om man använder multiskopan till lite enklare plogning. Så jag håller på att modifiera för att få på det. Den här klaffen är ju förlängd och förhöjd. Så jag ska ta bort den här förhöjningen faktiskt. Så är det färdigbultat. Och så ska jag göra egna hål här. Så det är lite av vad som har hänt på hjullastaren. Den har ju tyvärr blivit lite fulare med vinterhjulen, men så får det vara. Inredningen, det är ju lite svårt att filma som vanligt, men taket ser ni ju där kanske. Det är knappstoppat i mitten och så är det bara vanligt svart runt. Sen är ju alla innerpaneler av plast, lackerade svarta, förutom den vid ratten. Den var lite mörkare grå, samma som stolen, så jag tänkte att jag skulle behålla det för att det skulle matcha, men jag är inte riktigt nöjd, så det kommer nog bli svart också. Och här ser ni då min snygga matta och stolsöverdraget. Det gör ju sjukt mycket för sista final touch. Det är nästan ett måste. Annars har man ju kvar samma gråa fula stol till exempel. Så att det är ett sånt här sätt vi kommer lotta ut, när man får helt enkelt välja matta och stolsöverdrag som passar valfri maskin ur Textil sortiment. Så att är ni sugen på den tävlingen så får ni checka in Instagram, så finns det en post om det där. Nu ska jag inte surra något mer, utan nu ska vi skotta. Sådär då var det äntligen dags att skotta lite. Det här är ju egentligen andra gången jag skottar den här planen. Det blir som första riktiga gången när det är mycket snö. Så jag har väl inte riktigt hunnit tänka ut exakt vad som är det liksom optimalaste. Men jag tror att jag har ganska bra koll, och det handlar om att få snön hit bort i alla fall. Så ska jag styra ner den sen till den stora högen där nere till höger. Då blir vi som kvitt snön. Så det är väl liksom grundplanen. Och sen krävs det nog några gånger innan man
vet exakt hur man ska göra för att det ska bli så effektivt som möjligt. Det känns som första gången när man skottar någonting så blir det lite grann att man skottar på samma ställe flera gånger. Men det tror jag ska bli hyfsat bra. Sen är det väl inte optimalt kanske när man inte har fått någon bra botten. När det är 0,90 under. Det är som lite svårt att göra någon bra botten. Och som är väder som har varit då. Men ja, så är det. Sen har vi dessutom grävt ner vattnet här under, inte maskinhallen. Och det har varit gjort ganska sent ändå, så det var som minusgrader när jag grävde. Och sen vart det plusgrader efter någon vecka. Så då sjönk det ihop ganska kraftigt. Så det är som ett litet gupp här, typ där vi är nu. Så det är lite... Det märks. Jag längtar även tills det blir ännu mer snö så jag kan få använda plogen när vi ska ta upp någon väg. För det kommer vi göra en film på då. Också. Och så var det som jag sa tidigare att igår var jag ju tvungen var jag inte, men jag kunde inte hålla mig heller. Och ta en liten repa för att kunna använda plan. Så där vi är nu är det ju då skottat igår. Har vi inte klippt in ett litet klipp från det kan vi göra det nu. Så får ni se hur det såg ut mitt i själva snöfallet så att säga. Nu har det som lugnat så det skulle sluta snö här nu så att det är väl på väg att vara klart. When did we make it so cold? The air is too thick to breathe. I wonder when you're coming home at 4:05. Just where have you been? I can tell from your breath that you've been drinking. Lying seems so easy to you.
just wanna know what you're thinking. Nothing comes easy when it comes to you. You said you wanted to know me, but did you even try? All you do is find new ways to hurt me. You just wanna act like it's fine, but it's not alright. You just act like it's fine. Oh no, it's not alright. It's not alright. Remember all those good times? Was it all just a scene? Now all we do is put out the fires. It's not how we used to be. I can sit here and talk about the memories, but I guess that's not what you wanna do. So I just wanna know what you're thinking, 'cause nothing comes easy when it comes to you. You said you wanted to know me, but did you even try? 'Cause all you do is find new ways to hurt me, when you just wanna act like it's fine, but it's not alright. It's not alright. When did we make it so cold? The air is too thick to breathe. You remember all those good times? Was it all just a scene? You said you wanted to know me, but did you even try? 'Cause all you do is find new ways to hurt me, when you just wanna act like it's fine, but it's not alright. It's not alright. No, it's not alright.